Bingolotto presenteras av Volkswagen Personbilar, TUI Semesterresor, cdon.com, ett varuhus på nätet, och 30.se, vitvaror på nätet. Välkomna till säsongspremiären av Bingolotto. Här haglar vinsterna hela kvällen. Bland annat med soliga semesterveckor till Gran Canaria. I studion, folkkära programledaren Susanne Axel. Idolen Jesper Petersson. Och alltid lika efterlängtade Magnus Carlsson. Och här kommer programledaren Ingvar Oldsberg. God afton, mycket välkomna allihopa. Mycket välkomna också till en ny halvsäsong i alla fall utav Bingolotto, och välkomna till år 2017. Ett år naturligtvis med mycket förhoppningar och många drömmar, och möjligen också förhoppningar om vinster, och hoppas att vi kan erbjuda det i det här programmet framöver. Vad då teamat genom tiderna just denna den 8 januari? Jo, ganska mycket faktiskt. Elvis Presley föddes den här dagen 1935. Och ett antal hundra år tidigare så gick Marco Polo ur tiden just den 8 januari 1324. De lever inte längre, men här lever stämningen. Här lever också förväntningarna, och här lever mycket tack vare ett fenomenalt husband också vår musik. Mattias Bylund, mina damer och herrar, ger oss den musikaliska introduktionen på det här. Och har ni inte hunnit skaffa låt, så ska ni naturligtvis göra det. Skicka info till 72030 eller gå in på bingolotto.se. Vi har mycket att erbjuda, som jag sa inledningsvis, i sportbaren. Känd från Idol, den folkkäre Jesper Petersson. Dessutom vid hans sida ett kärt återseende, en av Bingolottos allra mest trogna artister genom åren, Magnus Carlsson. Välkomna. Finalspelaren, för det ska ju spelas om 10 miljoner kronor lite senare i afton, kommer från Veberöd utanför Lund och heter Johannes Mortensson. Han är där med hela gänget, med flickvännen Sanna, med barnen Ella och Noah igen och Max. Alla är där för att backa upp honom framöver. Vad ni ska göra nu, tycker jag, om ni har lust, och det har ni, det är att ta fram telefonerna och titta på det här. Nu kan du ringa in och vinna en resa, och du har tre kategorier att välja på. Åk på Sverigesemester och upplev favoriterna i vårt avlånga land. Du kan också välja Medelhavet och den strand som passar dig bäst. Eller så styr du kosan mot storstaden med hela dess utbud och nöjen. Vilken är din semesterfavorit? Du som väljer Sverige ringer 099 315 10. Hela vårt avlånga land ligger dukat som ett smörgåsbord av upplevelser. Locka dig med äventyr, eller är det avkoppling som gäller för dig? Du väljer själv hur du vill spendera tiden, och du har 25 000 kronor till ditt förfogande. Så är det alltså. Du väljer själv Sverigesemestern. Är det den som lockar, så ringer ni alltså 099 315 10. Är det Medelhavet, 099 315 20. Eller storstaden, vilken som helst egentligen, 099 315 30. Och alla med lott kan ringa. Så generösa är vi, och så drar vi en vinnare på varje resmål. Imorgon har hon premiär för sin 15:e säsong som programledare för det omåttligt populära Fråga doktorn. I höst gör hon sitt 500:e program.
En av hennes stora idoler kommer ifrån Katarina Barngata på Söder, nämligen Nacka Skoglund. En av mina stora idoler kommer in i den här studion precis nu, Susanne Axel. Varsågod och sitt. Tack så mycket. Vad har du med dig? Jo, jag har en liten present till dig, för att det är ju ständiga rykten om att du ska gifta dig. Och jag jobbar ju på Fråga doktorn och vet att pepparkakor är hälsa och ökar potensen. Så Ingmar, varsågod. Ingmar, varsågod. Ja, det får jag hoppas. Och inte missa namnet, för att Susannes morfar heter Ingmar. Ja, det gjorde han. Han var fantastisk. Stämde det här andra du sa? Ja, det stämmer. Potensen? Ja, det stämmer. Okay. Ja, så du får äta lagom. Jag får äta du får inte börja under programmets gång. Vet man inte vad som kan hända. Då vet man inte vad som händer. Kul att vara här. Tack så mycket. Ja, vad gulliga ni är. Tack så hemskt mycket. Tack. Jag har här en bok hos kattvänner emellan. Ja. Susanne Axel, Susanne Hellman Holmström är författarinnorna till den här boken. Berätta lite grann för oss. Ja, den här fantastiska kvinnan som skulle ha varit här ikväll, Susanne Hellman Holmström, hon är ju kattexpert på God kväll i Sveriges Television. Hon och jag träffades i Green Room uppe i Umeå. Och så insåg vi båda att vi gillar katter. Jag har ju tagit hand om hittekatter. Jag har aldrig köpt några sådana fina katter, utan jag har tagit hand om de där magra små stackarna som har kommit förbi och sagt hjälp mig. Och då har jag gjort det, för jag har så svårt för att gå förbi Ingvar. Du märkte att jag sa rätt nu. Ja. Och så började vi snacka och så säger så här: ska vi inte skriva en bok tillsammans? Och så bestämde vi oss. Jo, det gör vi. Och det där är ett kärleksverk, må du tro. Och jag är jätteledsen att Susanne fick maginfluensan och skulle ha varit här, men jag får väl skicka en hälsning till henne att hon är fantastisk. Och det var så roligt att göra det här. Och vi har fått så fint beröm och jag är jätteglad. Får man vara lite mallig ibland också? Ja, visst får man, det får man ju vara. Och det är så här att de som ringer in idag kommer också att få ta del av det. Ja, det är jättekul. Boken. För det finns så många hemlösa katter som behöver hjälp. Du, Nacka Skoglund, vad kommer det sig? Ja, men jag är ju uppfödd på Söder, det kan inte vara något annat. Nej. För jag tänkte först ge dig i present en Hammarby-skaf. Men då tänkte jag, då hade du mulat på direkten, så jag tyckte det var bättre med pepparkakorna. Det är mycket, pepparkakorna är ju mycket bättre för potensen än vad skafen är. Jag säger inte det, det beror på hur du använder det. Jo, men det vet man aldrig. Men du, allvarligt talat, så var det faktiskt så att min mormors bror, Harry Svensson, bodde hela sitt liv på Gotland. Gatan på Söder. Han missade inte en av Bayerns hemmamatcher tills han dog. Han blev 87 år. Vad säger du om det? Det är värt en applåd till och med i Göteborg, eller hur? Och sen kan vi säga det också att Susanne har själv spelat med i damlaget i Bayern. Inte riktigt. Bara tränat lite. Du ska inte göra för stort det här. Nej, men de tränar ju mest. Det var inte bussigt. Nej, jag skojar. Nu ska vi ta och göra så här att vi kastar oss över ettans bingo. Jag vet att du har gjort det förut, men vi gör det igen. I ettans bingo duggar högvinsterna tätt. Välj din egen vinst efter tycke och smak för upp till 5000 kronor. Det kan bli smycken och presenter. Eller saker för en aktiv fritid. Den reslystne drar iväg till valfritt resmål för 20 000 eller 35 000 kronor. Och den tursamme fyller i 5 i rad och vinner 250 000 i rena kontanter. Nu kör vi! Nu kör vi i denna virila sändning och inleder alltså med följande kombination. Gustav 50 5 0. Bertil 7, enkel 7. Vi har Ingvar 19, 1, 9. Olof 64, 6, 4.
Niklas 43, 43. Gustav 58, 58. Olof 73, 73. Gustav 60, 60. Bertil 2, enkel 2. Niklas 37, 3, 7. Vi har Niklas 36, 3, 6. Ingvar 16, 1, 6. Bertil 4, en enkel 4. Ingvar 26, 2, 6. Gustav 59, 59. Vid bingo ring 099 432 32. Detta är det första bingolottoprogrammet på det nya året. Olof 69, 69. Bertil 10, 1, 0. Björn-Åke i bild. Det var roligt. Niklas 31, 3, 1. Ingvar 30, 3, 0. 099 432 32 handlar det om vid bingo. Olof 72, 7, 2. Oh, tung. Olof 66, 6, 6. Weberöds gänget där nere som ska spela om miljonen. Och här har vi våra artister. Bertil 6, enkel 6. Ingvar 18, 1, 8. 099 432 32. Ingvar 23, 2, 3. Oj. 099 432 32. Gustav 54, 5, 4. Och där kom bingot. Jajamensan. Tack så mycket, Bylund, och fantastisk orkestern. Bravo. Sång om Syrsor. Ja, vad var det för melodi? Det där var Syrsans sång som Sara Leander sjöng en gång. Text Gösta Stevens. Och det var min mormors älskningsmelodi. Ja, mormor Lilly älskade henne. Jag följde henne genom livet. Vi hade till och med den sången på hennes begravning. Oh, ja, det är fantastiskt. Ja, det där, jag blev så glad. Jag hörde första stroferna. Ni spelar fantastiskt, grabbar. Mm. Ge dem en stor applåd. Ja då. Det har blivit dags att välja bland de här semestermålen igen. Varsågoda. Nu kan du ringa in och vinna en resa. Och du har tre kategorier att välja på. Vilken är din semesterfavorit? Är det att få ta med hela härliga familjen för en veckas semester med sol och bad vid någon av Medelhavets alla stränder? Lyft då luren och slå 099 315 20 så kan resan värd 25 000 kronor bli din. Jo men då vet ni det, 099 315 10 om det är Sverige det handlar om som ni föredrar.
Storstaden 099 315 30 och Medelhavet 099 315 20. Så väljer ni själva i det här fallet. Och alla med lott får ju ta och ringa. Varför heter det catwalk? Det vet jag inte. Det är väl för att de ska strutta fram på något slags mysko sätt. Men, så då går ju inte katter inte. De går ju gracilt och vackert och mjukt. Vi ska få se på någonting som är, som ni kommer att tycka är gracilt och vackert. Okay. Här kommer Björn-Åke. Han går en catwalk nu. Du, kan vi få en piruett till då? Vid vändningen där. Ja, du behöver inte göra från start. Hur ser då en human walk ut, Björn-Åke? Vad? Om du går som en människa. Det var lite repmånad över det hela, tyckte jag. Ja, det var repmånad över det. Ja. Och då ska ni ändå veta att det här är direktsändning. Repet hade vi tidigare. Ja. Men han hade bra skor och det är viktigt. Ja, ja. Du värnar ju inte bara om katter utan också om småfåglarna. Jag värnar om alla djur därför att djuren har inga röster här i världen. Och jag hatar när människor förlöjligar Lili och Susie eller något sånt här för att de bryr sig om djur. För jag tror att vi vill inte ha en värld bara med människor. Jag tror att den skulle bli uttråkig. Så jag gillar alla djur. Jag växte upp med schäferhunden Snoddas och sen kom de här hittekatterna i min väg. Jag har haft hamster och kanin och jag har älskat alla djur som jag har träffat. Jag tycker det är fantastiskt. Och när samma svartvita flugsnappare kommer tillbaka till holken på tomten i Roslagen varje år, då blir man så här rörd som man nästan börjar gråta. Jag tycker världen är fantastisk och vi ska vara rädda om djuren. Det är vad jag tycker. Du, ja, men det är jättebra. Ja. Nej, men det är Roslagen där. Du kör ut säckar med frön till dem. Ja, det gör jag. Jag köper 25 kilo säckar åt gången. De älskar mig på visst ställe där man säljer mycket frö. De kanske inte gör reklam i TV4, jag får vara lite diskret här. Men jag konkar och bär för jag tror att man ska hjälpa ekorrar och koltrasser och allting. För de har det tufft nu, speciellt uppe i Stockholm där vi har så mycket snö nu. De har ingenting alls att käka och då måste vi människor hjälpa till. Och de är fantastiska i Finland. Får jag ge Finland en eloge, Ingvar? De skulle samla ihop 1 miljon fågelholkar till nästa år. Och de är redan uppe i 850 000. Så heder åt Finland. Det är kanonnation när det gäller det här. Och dit ska vi också komma i Sverige framöver. Ja, det hoppas jag. Ja, nej, men det är, nu är det någon som ringer. Jag är synsk, märker du det? Ja, jag märker det. Ja, det har du alltid varit på något sätt. Jag märker samtal. Vem är det jag med mig nu då? Tjenare, det var Åsa Persson här. Ja, var är du ifrån? Falköping, eller rättare sagt Åsarp. Ja, Falköping, ja. Henry Garvis Karlsson. En utav de största. Jajamensan. Och Rantens hotell, så får man väl inte säga. Och Funkis järnvägstation. Falbygdens ost. Och, ja, det är så mycket grejer där. Ettan, tvåan, trean, fyran, femman eller sexan till Åsa. Ja, vad ska vi ta för nummer, Emelie? 1-6. Fyran. Fyra. Jag vänder på fyran, mest beroende på att du sa det. Det blir smycken och presenter. 15 000 kronor guldfynd. Så ligger det till. Tackar, tackar. Ja, och då ser du vad du kan vinna där. Ja. Du kan välja vad du vill, det är jättefint. Jättebra, tack så jättemycket. Ja, du. Och sen boken naturligtvis. Den också. Vill du ha falukorv? Ja, absolut. Då kommer det en falukorv också. Tack så jättemycket. Åsa gillar bling, det är bra. Falukorv till Falköping. Ja. Hej, god fortsättning på det, Åsa. Ja, vem är med oss nu? Ja, hallå. Hallå? Ja, det är Raiko. Ja, Raiko! Tjena. Ja. Det låter inte svenskt. Nej, men... Vad är du ifrån? Från början? Ja, jag är från före detta Serbien. Jaha! Eller Jugoslavien, vi säger. Jajamensan, jag vet väl det. Ja, är du från Belgrad, eller? Nej, 4 mil från Belgrad. Ja, du?
Men nu ringer du från Hultsfred och frågan är ettan, tvåan, trean, femman eller sexan? Ja, min fru säger sexan. Ja, vad säger du då? Ja, jag säger samma. Ja, det är klart. Klart du gör det. Du, hemelektronik till dig. För 20 000 kronor. Och då handlar det ju om allting i hemelektronisk väg som du kan ta och köpa för 20 000 kronor. Det är alltså gåvan till dig. Och boken också. Ja, tack ska du ha. Ja. Du, då ska jag fråga dig. Vill du ha rasnichi, chivapchichi eller falukorv? Det går bra med räkor. Ja, du. Ja, du. Ja, men då kommer det räke till det. Har det jättebra, du. Hej. Ja, tack för det. Från före detta, eller från Serbien. Då är det väl dags för en utlåtning. Mycket beroende på att det är precis vad som står i det här körschemat. Tänk att få lysa upp vintermörkret med ny inredning där hemma. Det är just det som står på spel nu. Möbler och inredning för 10 000 kronor. Och det är till er 18 som har något av följande lottnummer oavsett serie. 52 629. 50 833. Jo men, vet vi det. Och Raiko får vi inte glömma att skicka räkna till. Det här med semestermålen kan jag ju ta och påminna om ännu en gång. Kolla. Nu kan du ringa in och vinna en resa. Och du har tre kategorier att välja på. Vilken är din semesterfavorit? Är det storstaden som lockar? Ring 099 315 30 och ta del av hela citylivets utbud. Världen är full av spännande städer och du väljer själv vart du vill spendera denna resa som är värd 25 000 kronor. Storstaden, då ringer ni till dessa applåder. 099 315 30, Sverige 099 315 10 och Medelhavet 099 315 20. En vinnare på varje resmål. Björn-Åke, har du lust att komma ut här? Björn-Åke? Han har gått och gömt sig nu. Björn-Åke! Hallå? Ja, du, jag har... Kom. Kom, hit ser du. Ja. Är det en human walk eller är det en catwalk? En catwalk. Ja, du. Ja. Om man lägger den kronan där och så får vi Torbjörn till att ta en bra bild här. Mm. Så kommer det att hända någonting roligt. Så du, har du lust att lägga av? För det har med djur att göra. Oj. Vad bra. Ja. Försiktigt. Ja, lägg den försiktigt. Tryck till den lite. Ja. Det var en klämmig grej. Nu kommer det något där. Katta. Anton. Visst var det rolig. Har du mer pengar att stoppa i? De såg inte stackarna. Han tog pengarna. Gick det bra med bilderna? Snodde pengarna där. Och ni kan ju vinna också om ni har riktigt tur. För nu kommer ju tvåans bingo efter ettan. I kvällens andra bingospel kan du själv välja vinsten för ända upp till 15 000 kronor. Kanske är det dags för nya vitvaror. Eller kanske en kryssning. Vi hittar också kontanter i olika belopp. Dessutom, resor för både 25 och 50 000. Lycka till! Jo men, lycka till. Som sagt var, här kommer tvåans bingo denna den 8 januari. Och kombinationen är... Niklas, 32, 3, 2. Bertil, 2. Enkel, 2. Niklas, 31, 3, 1. Ingvar 16, 1 av 6.
Olof, 64. 64. Bertil, 15. 1, 5. Gustav, 57. 5, 7. Ingvar, 24. 2, 4. Olof, 68. 6, 8. Gustav, 58. 5, 8. Bertil, 14. 1, 4. Niklas, 44. 4, 4. 099, 432, 32. Vid bingo. Olof, 69. 69. Niklas, 37. 3, 7. Olof, 72. 7, 2. 099. 432, 32. Bertil, 6. Enkel, 6. Niklas, 35, 3, 5. Gustav, 54, 5, 4. Gustav, 51. 099, 432, 32. Ingvar, 27, 2, 7. Bertil, 9, enkel 9. Niklas, 33, 3, 3. Ingvar, 17, 1, 7, 099, 432, 32. Olof, 75, 7, 5. Ingvar, 25, 2, 5. 099, 432, 32. Olof, 61, 6, 1. 099, 432, 32. Bingo! Mattias Bylund igen. Ja, fint. Ja. Det är två färgfemmer kvar, ska ni veta. Ja. Vilken otrolig succé med Fråga doktorn. Tack så mycket, Ingvar. Ja, men det, ni är gulliga. Helt otroligt. Ja, nej, men det är mycket hårt arbete för redaktionen och för Gunilla Hasselgren och för mig. Du vet ju, framgång ingen slump, säger de. Man får gneta på i det här jobbet. Men det har varit otroligt roligt resa och jag är oerhört tacksam över alla dessa otroligt vänliga människor som jag möter och som säger snälla saker. Det är helt otroligt att få uppleva det i sitt liv. Du vet ju hur det är. Du, nej, jag vet. Men du, man lär ju sig också en väldig massa naturligtvis. Ja, jo. Under resans gång. Kan man bli lite orolig då på alla indikationer som kommer? Nej, nej. Tvärtom. Tvärtom. Nej, nej, ja. Man kan göra mycket själv för att klara sin hälsa. Den saken är klar. Så. Vi har stort eget ansvar. Det har vi. Ett pepparkakor. Ja, då blir det roligare. Åh, blir det mycket roligare.
Ni kan också ringa in och vinna en resa. Jag har ju sagt tidigare och säger det igen. Då har ni Sverige 099 315 10, Medelhavet 099 315 20 och storstaden 099 315 30. 25 000 kronor är resan värd och alla med lott kan ringa. Och vi drar en vinnare i varje kategori. Nu ska ni få höra en kille som tog sig riktigt, riktigt långt i senaste säsongen av Idol och som skärmat hela vårt land och publiken självklart. Var helst han uppträder, mina damer och herrar, Jesper Petersson. Så mycket välkommen fram till oss här vid bordet. Vem har jag med mig nu på linan? Du har med dig Birgitta från Olskroken. Från Olskroken? Ja! Och du vet, Birgitta, att det är två färgfemmer kvar i det här läget. Jajamän. Vad önskar du då av det nya året? Ja, jag önskar mig, jag vet inte riktigt att det går bra och att jag får vara frisk. Det bra. Bra. Ettan, tvåan, trean, femman till Olskroken tjejen. Sa du ettan? Ettan sa jag. Ja, sa du den. Ja. Och då har du rätt i färgfemman. Färgfemman. Här ettan, kommer ja. Möjligheternas pryl in. Vad börjar vi med? Ja, det var ju bra. Ja, det var bra. Ja, jättebra. Vad vill du börja med, Birgitta? Då börjar jag med ettan här också. Du gör det. Jag börjar med ettan. Hemelektronik 50 000. 50 000. Ettan. Vad sa du? Ja. Och kära barn. Ja, vad vill du med? Nu tar jag nummer åtta. Nummer åtta.
Ja. Nummer 8. Ja. Ja, nu blev det samma färg där. Ah, okay. Men det blir hemelektronik. Och så blir det ju en bok ifrån Susanne Axel. Och sen... Och i och med att vi bor så nära så skickar jag över Björn Åker med lite falukorv. Ja, det blir bra. Det blir bra. Det är bra. Kram på dig och god fortsättning. Hej då. Ja, detsamma. Hej, hej, hej. Tack. Tack, tack, tack. Och Jesper och satt sig ner. Hade vi ett nytt samtal? Ja, det har vi. Vem är detta då? Margareta Eriksson, hej. Hej, var finns du någonstans? I Munkbysjön. Vad säger du? Torpshammar. Munkbysjön, Torpshammar. Jaha, var ligger Torpshammar, sa du? Det ligger 6 mil väster om Sundsvall. Ja, där uppe, det är ju vackra trakter. Ja. Ja. Jag vet att du har en dubbellott, för jag har fått höra det. Ja. Tvåan, trean eller femman gäller nu för Margareta. Tvåan, trean eller femman gäller nu för... Tvåan, trean eller femman? Ja, jag tar trean. Trean. Det är som fördröjning, det är som man pratar med yttre rymden. Ja. Så, du sa trean, ja. Trean, ja. Färgfemman! All sin dag. Vilken afton det blir. Ja, jättebra. Och Björn Åke blir snabbare. Nej, men nu är det lugn, Björn Åke. Så då. Förlåt, vad sa du? Vad tar vi, eller vad tar du och inleder med? Ja, då vi börjar med trean igen. Trean igen. Vänder på den. Då ser vi att det är mat för 5 000. Ja. Falukorv för 5 000 spänn. Och så tar vi... åttan. Nummer åttan som är rakt nedanför. Och då blir det kläder 5 000. Vi har 10 så här långt. Och så tar vi 11. En nummer 11. Nära och bra. Då har vi där allt till köket 10 000. Då får jag vända på den. Det blir mat och det blir kläder. Men det blir ju också boken. Ska jag visa var miljonen finns? Den tänk om elvan sa du och så blir där fanns den. Så nära en miljon. Ja. Men du? Men det blir lite räkor och lite falukorv också. Ja. Ja, det låter bra. Det låter bra. Hej då, god fortsättning. Hej. Tack. Ja. Nu ska vi kolla det här med semestergrejerna på nytt. För att då har vi ju Sverige 099-315-10. Och sen har vi Medelhavet 099-315-20. Och Storstaden 099-315-30. Men här kan vi få se lite... bilder. Det är bara en minut kvar för övrigt att ringa på det här. 25 000 kronor är resan värd och vi drar en vinnare i varje kategori utav det här. Så att så ligger det till. Då vet vi ungefär vad förutsättningarna är. Alla med låt kan för övrigt få ta och ringa. Och Jesper har kommit hit, vilket jag sa tidigare, och satt sig. Stora applåder. Tack för att jag fick komma. Jo, men det är vi så glada för. Du, jag vet att du i Idol önskade en sak i livet och det var att bli folkkär. Titta på det här. Mm. Rent krasst så hade jag tyckt att det ultimata hade fått vara att bli folkkär. Hur många vill det? Mm. Jag. Ja. Tack. Är det den högsta önskan? Ja, jag tycker att det är det finaste man kan vara. Mm. Jo, men det... Vad tycker du att du skulle önska tycker med? Du? Nej, det går inte. Du är ju redan folk, så du kanske kan ha en annan önskan. Men du, vad vi kan göra där är ju att vi ber någon att komma in och ta ett foto av oss. Så lägger vi ut det. För då kommer du ut på nätet
Och då är jag med här borta också. Kan Björn Åke komma eller någon annan kanske? Men är ni stora på Instagram eller? Vi lånar din telefon. Okej. Okay. Ja. Men ska jag Okej, men vi tar selfie. Ja. Nej, okej. Okay, nej. Men då då sätter jag mig ner igen. Ja, det tycker jag. Då får så vi kan vi inte gå ner här. Så vi låtsas att vi gillar varandra. Ja, precis. Vi gillar varandra jättemycket. Vi ska gå fram. Nej, men. Nej, vi får be någon annan. Jag sköter det här. Björn Åke, gå in till spelen. Nu det var bra. Har vi snygga bilder. Ja. Då lägger vi ut det. Ingvar blev jättebra. Ja. Jag visste att det skulle... Vad heter du på Instagram då, Ingvar? Ja, vad sa du? Vad heter du på Instagram? Ja, men det var bra. Och så kan vi se under programmets gång hur många det är som kommer och följer upp det här. Vi löser det. Ja. Du måste käka med pepparkakor, då hoppar du upp och ner sen. Gör vad det då? Ja. Gör vad? Allt möjligt hoppar upp och ner. Det är bara som en pepparkakor. Det här programmet blir ekivåkare och ekivåkare. Ja, men det är ju sånt du gillar. Hur visste du detta, älskling? Men, från ettans bingo till tvåans bingo går vi av logiska hänsyn över på treans bingo. Har du varit sån där? Bland treans bingorader väljer du fritt av vinster för 2000 eller 5000 kronor. Välj till exempel inredning. Eller varför inte en ny tv? För 15 eller 25 000 tar du dig ut i vida världen. Drömmer du om en ny bil? En Volkswagen Passat värd 333 200 kronor väntar på sin nya ägare. Lycka till! Ja, bilen väntar på sin nya ägare. Hoppas det blir jag. Och vem kommer det att bli? Niklas 32, 32. Lite dåliga på duttar, man. Ingvar 24, 24. Ingvar 22, 2, 2. Kolla. Gustav 48, 4, 8. Olof 67, 6, 7. Gustav 60, 6, 0. Men det är väldigt utspritt. Ja, jag lite. Ja, du var väldigt utspritt. Ja, det bara... Niklas 34, 3, 4. Bertil 9, enkel 9. 099 432 32. Olof 62 6a 2a. Niklas 37 3a 7a. Ingvar 30 3a 0a. Bertil 12, 1, 2. Kolla. Jag vinner för 5 000 kronor. Olof 64, 6, 4. Niklas 45, 4, 5. Gustav 58, 58. Weberödsklanen finns där samlad. Spelet om 10 miljoner om ett tag. Olof 72, 7, 2. 099, 432, 32.
Ingvar 26, 2, 6. Olof 73, 7, 3. 099, 4, 3, 2, 3, 2. Gustav 59, 5, 9. Gustav 47, 4, 7. Bertil 4, enkel 4. Bertil 2, enkel 2. 099, 432, 32 vid bingo. Och där kommer bingon väldigt, väldigt lägligt. Mattias, är alltid lika bra. Härligt. Ja, ja, det är härligt. Ja. Så är det. Och då vet ni alltså att ni kan ta och ringa in. Vi har ju ett par lådor kvar här. Med fina vinster. Det har blivit dags att starta jackpot-hjulet. Så här såg det ut för ungefär en vecka sedan i vår nyårssändning. Okej, jag säger stopp. Ja, den stora alltså kommer in framåt. Den önskar vi köra, det går hela vägen. Ja! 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 Oj, oj, oj. Ja, det är underbart att man kan jubla två kvällar åt samma grej. Det är nästan som åt Stina Nilsson, var duktig hon är förresten. Jackpotten börjar nu om på 250 000 kronor och kommer självklart att öka hela tiden. Ring 099 315 45. Och ni som får ringa är ni som inte har fått bingo. Vad har du på gång nu, Jesper? Jag spelar in lite låtar faktiskt. Jag ska försöka släppa en EP under våren nu. Jag har skrivit en superbra låt tillsammans med min lillebror som är musikproducent och Patrik Isaksson. Nej, vad kul. Ja, ja. Fantastisk kille. Ja. Tack. Vi har skrivit texten tillsammans. Okej. Okay. Det har blivit en jättefin bit som heter Min egen väg och som kommer om ett litet tag. Mm. Så alla får höra den. Det gäller ju att hitta sin egen väg. Ja. En av ditt favorituttryck är en amerikan. Ja, jag tror att det är Walt Whitman, ja. Poeten. Han sa att det fanns två vägar i skogen och jag tog den mindre använd. Och det gjorde hela skillnaden. Det är fantastiskt bra. Ja, men det är det. Tack. Fint. Det är riktigt bra för att söka efter nya saker i tillvaron, eller hur? Och apropå det, Jesper, att söka efter nya saker. Jag vet inte, du håller ju på med en ny skiva, men du ska få min. Den är lite gammal. Men den är från 82. Nej, men... Oh. Det här visste inte jag, Ingvar. Nej. Tusen tack. Vi kanske kan göra något tillsammans, du och jag då. Ingvar tar inte en ton rent, bara så att du vet. Det är inte en ren. Jo, en faktiskt på den. Så är det. Så det. Vi spelar ju den när jag intervjuade dig i Fråga doktorn. Och det var svårt att hitta den rena tonen, kan jag tala om för det. Jo, det är det kanske. Nej, jag kommer fel mestadels. Nej, men det... Också där, för övrigt. Du, med nya jobb för din del, du måste ju få erbjudande sen, hela tiden. Jag önskar att jag fick fler, om jag ska vara riktigt ärlig. Nej, men det vore kul någon gång att göra något alldeles själv. Jag har drömmer om att göra ett program om svenska hjältar, därför vi har ett sånt fantastiskt land. Sverige ger mest i världen till välgörenhet, var en sån sak. Och jag tycker att... Tack.
Jag brinner lite för de här gladisarna som jag kom på en gång i badkaret hemma i Stockholm när jag låg och badade. Att faktiskt se de här små vardagshjältarna, vi kallar dem för små människor, men de är ju så stora. Det är det som är så otroligt. De som går ut och skottar snö när en ensam pensionär sitter och inte kommer ut ur huset. De som går ut med hunden när någon har hamnat på sjukhus. De som gör de här små grejerna, drar upp en 20 när det fattas i affären. För alla har det inte bra ställt i vårt land. Och det är de jag skulle vilja uppmärksamma. Så att när någon producent någon gång ser mig så skulle jag vilja göra det programmet. Så får du sjunga. Ja, jättegärna. Det är underbart. Och jag kan ju garantera att de ser dig just nu. Har du fått några indikationer på det här med sociala medierna och det du la ut där? Nej, men jag har inte hunnit än. Nej, och du vet, jag har på mina tv-glasögon så att jag är helt blind. Det är så här. Ja. Jaha, jag... okej. Okay. Du måste hälsa till Patrik Isaksson förresten. Ja, det ska jag första göra. Intervjun han gjorde i tv gjorde han när jag jobbade på Go'kväll med mig. Så du måste hälsa, lova det. En toppen kille tycker jag. Ja, duktig som tusan. Du, jo, men det är han. Jackpot-hjulet... ska ni ta och ringa på, det ökar ju hela tiden. 099 315 45 är alltså det telefonnummer det handlar om. Ligger nu på 252 000 kronor. Det är ni som inte har fått bingo ikväll. Och vilka var det då som vann semesterresorna som ni kunde ringa på? Jo, det var de här. Sverige, Inga Karlsson, Silverdalen. Medelhavet, Pia Bertilsson i Broby. Och storstaden Marianne Oderman ifrån Halmstad. Vi, när vi ändå håller på med vinster, varför ska vi avbryta den kontinuiteten? Vi fortsätter självklart på den inslagna vägen. Nu ska ni få chansen att dressa om. Vi lottar ut kläder värda 3000 kronor till inte mindre än 45 vinnare som får välja från en lång rad olika kollektioner. Det gäller då att ha följande fyra sista siffror i ert lottnummer. 5892. Och nu utrikes. En vecka för två personer på solsäkra Gran Canaria blir det som nästa två vinnare får njuta av. Resan är värd 20 000 kronor och går till er med serie- och lottnummer 104 33 642 101 26 562. Jajamensan! Vinjetten för finalspelet om 10 miljoner kronor, Johannes Mårtensson. Mycket välkommen. Tackar, tackar. Tjänare, tjänare. Från ett litet samhälle utanför Lund. Det stämmer. Ja. Där spelar du fotboll? Ja, i Sövde heter det jag spelar just nu, men jag har spelat i Väborg innan. Vilket lag håller du på egentligen? I Sverige? Eller? Ja, i Sverige. Ja, det är väl Skånelagen i så fall. Okej, tack för det afton. Ifrån Veberöd och har med sig hela klanen här. Det ska bli väldigt spännande detta att följa spelet. Jag ska ge dig lite grann av förutsättningarna. Ja. Yeah. Och kollar vi här och så ser vi att det är från nummer 1 till 42. Och det handlar om att få tre lika. Det är från 100 000 kronor upp till 10 miljoner kronor. Tre lika alltså, om det ska i utdelning. Mm. Ja. Och det har du koll på? Absolut. Ja, det är bra. Då gör vi så här att vi nu spelar finalspelet om 10 miljoner kronor. Jo du, vad säger vi här då? Vi börjar med nummer 17. Nummer 17 till att börja med. Där har vi då 500 000 kronor. Då testar vi nummer... Ja, får man vara nöjd med. Nummer 3 tar jag nästa. Nummer 3 här efter. –100 000. Har du en fusklapp? Absolut. Det är underbart. Nummer 9. Nummer 9. 1 miljon.
Då tar vi nummer 14. Nummer 14 här efter. 1 miljon igen. Ska vi ta vi tar ett. Ser vi det? Ja. Då tar vi nummer 26. Nummer 26, tvåan, sexa, långt ner till vänster. Vi har haft 1 miljon tidigare, 1 miljon och 1 miljon. 500 000 gånger 2 i det här läget. Och kör ett snabbt nummer till. Okej, då tar vi nummer 28. Nummer 28. Nummer 28. Får vi se vad det här kan ge i 250 000. Du, vi gör så att vi nu gör en liten paus. Beroende på det faktum att vi ska ju gå över till Stockholm. Men vi återkommer ju efter nyheterna med jackpot-hjulet, med Magnus Carlsson, med mer av Jesper och Susanne. Och naturligtvis med den här liraren Johannes. Men som sagt, det som nu väntar på oss närmast är från TV4 Nyheterna. Varsågod. Lotto presenteras av Volkswagen Personbilar och TUI Semesterresor. Bingo Lotto presenteras av CDON.com, ett varuhus på nätet, och 30.se, vitvaror på nätet. Tack för nyheterna. Ett stort tack till Mattias Bylund och orkestern. Och ni är alla mycket välkomna till den andra akten av detta Bingolotto den 8 januari. Ni ska veta det att vi naturligtvis i den här avdelningen ska behandla jackpot-hjulet. Susanne kommer självklart tillbaka och pratar. Magnus Carlsson kommer att uppträda. Och vi ska ju definitivt med Johannes Mårtensson från Weberöd ta och fortsätta spelandet nu. Jakten på de riktigt stora pengarna. Och förutsättningarna är att du har 2 gånger 1 miljon. Du har också 2 gånger 500 000. Ja. Det är 3 lika det handlar om. Och det hoppas vi alla att du kommer att greja. Det hoppas jag med. Då tar vi. Vi tar nummer 6. Nummer 6, här efter, där uppe. 100 000 kronor. Nu är det 100 000 gånger 2. Mm. Då tar vi nummer 39. 39, i den nedre raden. 500 000 kronor. Du har 500 000 kronor, 500 000 gånger 3. Och det innebär att du har det. Men jag ska ge dig ändå ett erbjudande. Och då är det följande. Du får stryka den senaste om du vill. Ta bort det, de 500 000. Och fortsätta jakten på högre belopp. Nej, jag stannar där. Du stannar där. Det gör det. Grattis. Tack. Lycka till nu framöver och det regnar guld över oss. Och nu kommer ju alla de här idolerna. Akta huvudet där bara, pojkar. Ja, den ska vi se. Så ska vi skriva på checken här. Så. Och där, och så kommer det in blommor. Och det kommer inte champagne ut till alla, va? Nej, inte den generationen. Du? Varsågod. Strålande. Hannes, jättebra. Tack. Ta hand om stålarna nu. Jag ser att det finns uppgifter framöver. Så är det alltså. Vad roligt. En 500 000 kronor på finalspelet. Men det är ju också så här att det här är ju en pågående process.
Och det innebär att vi ska ha tag i någon som ska vara med och spela finalspelet om 10 miljoner kronor nästkommande vecka. Kolla här. Varje vecka spelar vi finalspelet som ger dig chansen att bli 10 miljoner rikare. Titta på framsidan av din lott. Det är dags att dra ytterligare en vinnare. 107 38 899. Det var härligt det med den halva miljonen. Faktiskt känns underbart när man får dela ut pengar. Apropå det, glöm inte bort jackpotten. Den är ju på uppgång. 099 315 45 ligger på 284 000 kronor. Alla ni som inte har fått bingo får ringa på den här. 099 315 45. Nu har det äntligen blivit dags för en utav de artister som har varit med i programmet flest antal gånger. Vi har sett fram emot det länge och jag har påannonserat det vid några tillfällen, men gör det nu definitivt. Tillsammans med Mattias Bylunds husband, mina damer och herrar, här är Magnus Karlsson. Smaken av kyssen som dröjer kvar, dröjer kvar. Luften vibrerar av du och jag, du och jag här, vi är här. Allt var en lek men sen blev det svårt, blev det svårt. Började tveka men föll sen hårt ner, vill ha mer. Som en spegelbild fast du tätt intill. Det finns ingen annan som sett mig så. Som en skugga av den jag tror jag var. Nu börjar jag förstå. Jag behöver dig, möt mig i gamla stan. Nu ikväll, nu ikväll. Jag väntar i gamla stan. Behöver dig hos mig ikväll. Stoppa en taxi, kapa ett tåg eller springa du orkar hit. Och bara ta dig hit och möt mig i gamla. För det skull glasen stod tomma men jag är full av allt du gav. Rädslan jag bar är sedan länge död, länge död. Ljusen har slocknat men jag är glöd hit. För jag vill som en spegelbild fast du tätt intill. Det finns ingen annan som sett mig så. Som skugga av när jag tror jag var. Nu börjar jag förstå. Jag behöver dig, möt mig i gamla stan. Nu ikväll, nu ikväll. Jag väntar i gamla stan. Behöver dig hos mig ikväll. Och stoppa en taxi, kapa en tåg eller springa du orkar hit. Och barnen tar dig hit och möt mig i gamla. När jag trodde jag var, nu börjar jag förstå. Jag behöver dig. Möt mig i gamla stan. Nu ikväll, nu ikväll. Och jag väntar i gamla stan. Behöver dig hos mig ikväll. Stoppa en taxi, kapa en tåg eller springa om du orkar hit. Och bara ta dig hit. Karlsson, det är underbart och tack för att du ständigt kommer tillbaka till våra program. Det är underbart. Vi kan möta dig precis var som helst. Det är alltid lika bra. Ja. Vem har vi nu med oss? Hej!
Hallå? Hej. Vem är detta? Ja, hej. Vad heter du? Jag heter Czeslaw Berecki. Jaha, Czeslaw. Ja. Är det polskt eller är det Tjeckien eller vad kan det vara? Nej, det är polskt. Det är polskt, ja. Ja. Du, var finns du? Jag finns i Falkenberg. Ja, det hör jag ju på dialekten nu. Det är inte så avlägset. Ja, du. Tvåan eller femman? Ja, vi tar tvåan då. Tvåan kör vi? Ja. Då gör vi det. Där har vi Ingo Bingo. Ingo Bingo, där du kan vinna 200 000 kronor. Och då ska du välja rad här, Czeslaw. Och då ska du välja grön, röd eller gul rad. Och sen går man vidare på den. Så att du väljer så vi får ett utgångsbelopp. Grön, röd eller gul. Jag tar den gula. Du tar den gula. Ta det längst ner. Hoppas vi att det är maximal tur i det här läget. Och där har vi 10 000 kronor. Nu måste du följa den gula raden. Och då kan det multipliceras med maximalt 4 gånger. Så att du väljer Ingvar, Niklas, Gustav eller Olof i den här raden. Jag tar Niklas. Du tar Niklas. Nummer 2 här. Hoppas vi att det är gånger 4. Du, det är gånger 4. Du har 40 000 kronor. Det regnar här. Ja, det är fantastiskt. God fortsättning på dig och så ska jag skicka... Ja, detsamma. Jag skickar med en falukorv. Det var jag ju bra på nya ordet. Ja, det är fint. Skicka med en falukorv också. Ja. Ja, det ska jag. Ja, hallå singen, vem är det nu? Detta var Linus. Är det Linus från var? Var sitter du? Staden mellan bergen, Falköping. Och det är andra samtalet i afton från Falköping. Jajamän. Så ligger det till. Du, då kan vi ju säga att det är ju bara en lucka kvar i det här läget, Linus. Och det är ju femman. Och då vänder jag på den. Är du med mig? Det går fint där. Det går fint, Linus. Semesterresan. Nu ska du lämna Falköping. Och så ska vi se. Ja, underbart. Får ligga lågt med det. Du. A, B eller C. För det handlar om reskassan. Hur mycket du får med dig. Vi tar A, Adam. A som är Adam. Till Linus från Falköping. Vi vänder på det. Och du har med dig 10 000 kronor. Och här finns ju Teneriffa, Maldiverna, Jamaica, Mexiko. Jag snurrar. Får vi se vad det blir för din del. Och där till applåder kommer det till Madeira. Det är väl bra. Till blommornas fina ö till Madeira. Som ju, jag tror Ronaldo är därifrån. Det är du. Det är jag. Ja, det är härligt. Och falukorv och en bok naturligtvis från Susanne kommer också det till dig. Det tackar vi så mycket för. Ja, det är jättebra. Andra samtal från Falköping. Ja, det är fantastiskt. Ja, det är det. Verkligen inte dåligt får jag säga. Det är mycket trevligt folk i Falköping. Jag har kompisar där. Har du kompisar där? Ja. Mm. Ja. Jag får hälsa till Urban och Lilian. Ja, får hälsa till Urban i Falköping. Ja. Den där jackpotten som vi har pratat om tidigare, den är ju nu uppe på 289 000 kronor. Nu ringer ni ögonen böj 099 315 45. För ni har bara en minut på er. Bara ni som inte har fått bingo får alltså lov att ringa. Vi kommer att ta en kort paus. Vi är snart tillbaka med Susanne. Men jag blev lite förnärmad kan jag inte säga. Men jag blev lite kränkt. För det blir ju alla idag. Ja precis, alla är så lättkränkta idag. Ingmar, jag vill inte kalla dig Ingmar. Ingvar, ja. Du blir kränkt över det också. Ja, nu blir jag kränkt över det också. Du sa att jag bara hade kommit rätt på en till. Nej, det var du som sa. Ja, det var det. Ja, jag sa att du inte hade rätt på någon. Ja, så var det, ja. Men nu har jag övat nämligen och gjort det tillsammans med husbandet. Så här kommer som en någorlunda
jag nästan dragit komisk avslutning på den här avdelningen. Are you lonesome tonight? Do you miss me tonight? Are you sorry we drifted apart? Does your memory strain to a bright summer day when I kissed you and called you sweetheart? Nu går vi in i nästa akt om ett tag. Tack så mycket. Den tredje avdelningen pockar på uppmärksamhet i Bingolotto. Och vi ska ta och göra det omedelbart genom att ta fram det här hjulet. Vi ska göra i ordning. Behöver du hjälp? Ja, vi kan ta bort godiset. Oj, nu åker godiset i all världens väg. Så där. Och min skiva ligger i vägen för allting. Ja, där ligger den bra. Ja, där ligger den bra. Det är platta intryck jag har gjort. Nu ska ni få reda på nämligen, ni som får ringa 099 315 70. Men frågan är, vilka är det då som får ringa? Och då så snurrar du på hjulet med lite kraft. Jag tar i här nu då, okej. Ja, alla får ringa. Det alla bra. Får lov att ringa. Det var ju generöst och vänligt naturligtvis som allting i det här programmet. Men vad är det ni kan få vinna då? Kolla här. I kväll handlar det om Sverigelotten, föreningslivets skraplott som kostar 25 kronor styck med chans på hela 25 miljoner. Och nu dessutom med extra vinstchans. 100 stycken Sverigelotter till hela 10 vinnare står på spel. Ring 099 315 70. Sammanlagt värde för alla dessa lotter är 2500 kronor. Och bland er som ringer drar vi 10 stycken vinnare. 099 315 70. Lycka till! Lycka till, var ju bra där för slut. Ja, men det var bra. Ja, men det var bra. Och ser du vad snabbt vi har regisserat om på bordet. Du är pigg, du måste ha smaka på pepparkakorna. Ja, nej, men jag gjorde det. Du såg när jag tog det också. Hallå, vem är det som är med? Vem är med oss? Hej, det är Ann-Marie Flystam från Alvesta. Ifrån Alvesta? Ja, det var härligt. För nu är det nämligen så att jackpot-hjulet är det som vi ägnar uppmärksamheten. Det är i absolut fokus. Nu börjar hunden på er. Det ligger ett djur här och snurrar. Förlåt mig. Så. Jackpot-hjulet 295 000 kronor. Och dessutom, det är tre fält med den summan. Och sen är det 50 000. Och du säger till när jag ska stoppa. Du kan stoppa nu. Då gjorde jag det. Med flärd stoppade jag hjulets framfart. Och det är alltså Ann-Marie Flystam från Alvesta som är med oss. Ska det bli nästan 300 000 kronor? Eller blir det 50 000? Där kommer den till den. Det där kan ju tänka... Oj, 50 000. Men det var inte så dumt ändå. Och du får en bok. Absolut. Den här mycket fina oss kattvänner emellan. Tack, Ingvar. Tack själv. Ja, det är jättebra. God fortsättning på dig. Tack. Jo, men det är enastående. Tack för att du har varit här i afton. Ja. Susanna Axel. Ja, härligt. Jag ska bara kort vilja säga tack till dig, Ingvar,
Tack till hela den här fantastiska, varma publiken. En god fortsättning på det nya året. Och sen också tack till hela ditt otroliga team du har här i Göteborg. Man känner sig så välkommen från Linn till producenten till alla trevliga killar och tjejer. Så hemskt mycket tack. Det var en bra början på det nya året för mig också. Ja. Och du vet att början på det nya året, nästkommande vecka, har vi ytterligare en institution här i studion. Horace Engdahl. Oj. Ja. Ja. Horace Engdahl kommer då. Har du någon något idiom eller någon fråga eller någonting till? Nej, men jag tänkte nog säga till Horace om att man ska gå på mjuka tassar genom livet när man har varit gått igenom en skilsmässa. Det tror jag är ett bra tips. Det är mycket som behöver leka då. Ja, jo, nej, men det är bra. Det tar han nog ad notam. Du, som en liten gåva till dig så ska du få en sån här prenumeration. Det är en hedersprenumeration på Bingolotto, Susanne tack Axel. Tack så hemskt mycket. Tack så hemskt mycket. Och sen är det så här att Björn Åke har lite extra grejer till dig som han kommer in med. Oh, wow. Det får du gå på. Nej, den sidan. Tack snälla. Tack, vad gulligt. Tack snälla. Tack så hemskt mycket. Tack så hemskt mycket. Jag kommer aldrig glömma dig. Du, vi får visa upp det. Björn-Åke väljer ju en väg där ingen ser någon. Ja, jag vet. Ja. Jag har sett det. Där är det är dels kudden. Och det andra är ju till din katt. Ja, vad härligt. Katt. Svans kommer bli jätteglad. Svans blir. Ja, han älskar jättebra. Sånt här. Tack snälla. Vad gulligt. Kan jag sitta så här och titta på dig? Ja, du. Det kan man tänka sig. Nästa vecka, som jag sa, är vi ju tillbaka med självaste Horace Engdahl. Och med Lustans lakejer, minsann. De kommer också. Vi avslutar med ett riktigt stort tack, inte bara till dig utan också till husbandet, självklart till Jesper Petersson och Magnus Karlsson för i afton. Vi lägger den 8 januari till historien och blickar framåt mot nästkommande program. Då är ni välkomna tillbaka. Det är nästa söndag det. En god fortsättning på det här året 2017. Hej då! Bingolotto presenterades av Volkswagen personbilar, TUI semesterresor, cdon.com, ett varuhus på nätet, och 30.se, vitvaror på nätet.